Då är du välkommen till APG29.nu, bloggsajtens APG29.nus Facebook-sändning. Jag gjorde några sekunder sändning här för några sekunder sedan och jag hade glömt att sätta på ljudet och då tänkte jag, det är lika bra, jag stänger av och börjar från början igen. Så har du ljudet med från början. Du vet ibland, även den bästa kan ju fela, för solen, det sägs att solen, även solen har fläckar. Ja. Idag kommer jag tala om något väldigt intressant och jag kommer ryta till verkligen och du kommer se när jag ryter. Oj, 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 välkommen. Nu måste jag alltså ryta till ordentligt här. Jag blir så irriterad alltså. Gång på gång håller man på med det här. Så fort man nämner om det, ja då kommer det någon som säger, ja det står så här i grundtexten. Och ja, jag blir bara trött på att alltså. Vad trött jag blir att. Nu ska vi slå upp Bibeln här och nu min sann. Nu är det dags alltså. Nu är det dags. Ja, jag säger det än en gång. Nu är det dags. Ja, så arg kan man bli alltså. Jag visste väl att jag skulle få användning av den där videosnutten. Vi ska slå upp Uppenbarelseboken 20 och 14. Nu är det bäst att rossla. Oj, det var ju slut. Men vi har resurser här i gängen. Alltså, det är... Oj, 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 oj. Uppenbarelseboken kapitel 20... Förlåt mig, kapitel 20. Och vers 14. Och, står det här, Uppenbarelseboken 20, vers 14. Och döden och dödsriket kastades i den brinnande sjön. Detta är den andra döden. Döden och dödsriket kastades i den brinnande sjön. Detta är den andra döden. Jag läste från Reformationsbibelns översättning från Uppenbarelseboken 20 och vers 14. När man talar om helvetet och när man då talar om att man kan gå förlorad, ja då kommer det alltid någon som säger så här, ja helvetet, ja det finns ingen just nu, det är helt tomt. Och sen är det alltid någon som säger så här att, ja, då börjar de gå in grundtexten, ja det betyder så och så och så. Liksom, det är ingen i helvetet utan först kommer man till någon förgård till helvetet, sen ska man kastas i helvetet. Vad är för dumheten? Nej, nu är det bäst att ryta till. Ska vi titta på ett, Folkbibelns översättning av den här versen? Uppenbarelseboken 20 och vers 14. Uppenbarelseboken 20 och 14. Döden och helvetet kastades i eldsjön. Hörde du? Läste du? Döden och helvetet kastades i eldsjön. Detta, det vill säga eldsjön, är den andra döden. Mm. Döden och helvetet kastades i eldsjön. Alltså, ena stället står dödsriket och det andra stället står det helvetet. Det är alltså samma sak. Men det är samma sak. Helvetet och dödsriket är samma sak. Den som inte har Herren Jesus Kristus går alltså förlorad till helvetet.
Ja, men det var ju någon som sa, ja men det finns ju inga där idag. Ja, men folk blandar ihop helvetet och med den brinnande eldsjön. I eldsjön finns det inga människor idag. Men en dag så kommer de kastas dit som inte ville tro på Herren Jesus Kristus. Men idag när någon dör utan att vara frälst och räddad, så går han förlorad till ett evigt helvete. Han går till helvetet alltså. Ska vi vara tydliga? Kan vi bli mer tydliga? Så sluta förvirra folk med det här. Nu är det dags att rita till igen. Sluta förvirra. Alltså, jag är riktigt taggad idag med lejonrytet. Jag visste väl att den där lejonfilmen skulle få användning för det. Det visste jag. Det är helt otroligt. Jag säger det. Och skulle jag inte säga det jag säger, då skulle jag inte säga det jag säger, eftersom det är det jag säger som jag säger. Ja, jag är riktigt... Jag ska fortsätta här alltså, minsann jag ska fortsätta, och nu kommer vi tala om härliga ting. Jag var tvungen att flytta mig lite här, för jag behövde rätta till en grej här, tänkte jag. Men det går inte riktigt här nu. De tekniska grejerna strular lite här. Men det är underbart att veta att Jesus lever alltså. Och när man vet att Jesus lever och att man har Jesus Kristus som Herren i sitt liv. Ja, vad händer då alltså? Ja, då blir man ju frälst. Och då kommer man till himlen. Ja, då kommer man till himlen. Himlens underbara land. Ja, då säger någon så här, ja det finns inga människor i himlen idag. Och jag blir så arg. Vad arg jag blir. Sluta för allt det. Jag bara ryser av de här dumheterna. Det är såklart att det finns att det finns människor i himlen idag. Vad skulle de annars, de som tror på Jesus, gå? Jesus säger själv att där jag är, det vill jag att ni också ska vara. Och var är Jesus någonstans? Han är i himlen. Vad är då den troende som har dött i tron på honom? I himlen. Vi ska ta ett bibelord på det där också. Så att jag blir bara upprörd alltså. Vad upprörd jag blir. I Apostlagärningarna kapitel 2 så står det så här. Nej, förlåt mig, Apostlagärningarna 7 och vers 54. När de hörde detta skadet i deras hjärtan, och de bet ihop tänderna mot honom. Men han, fylld av den helige ande, såg in i himlen. Vad såg Stefanus in i? I himlen. Ja, såg in i himlen och fick se Guds härlighet och Jesus stå på Guds högra sida. Och han sa, se, jag ser himlen öppen. Ja, himlen var öppen. Och vad fick han se då? Och Jag ser himlen öppen och människosonen står på Guds högra sida. Alltså Jesus Kristus står på Guds högra sida i himlen. Vad är Jesus idag? I himlen. Och han sa, se, jag ser himlen öppen och människosonen står på Guds högra sida. Då skrek de med hög röst, höll för sina öron, och stormade alla på en gång emot honom. Så kan det vara. En del vill inte verkligen lyssna på Guds ord. De håller för sina öron. De gör allt för att inte höra sanningen om Jesus Kristus. Men jag hoppas att det inte är så med dig. Utan du verkligen vill höra på Jesus. Och släpade ut honom ur staden. Och stenade honom.
Och vittnena lade sina kläder vid fötterna på en ung man som hette Saulus. Och det stenade Stefanus som åkallade och sa: Herre Jesus, tag emot min ande. Och han föll på knä och ropade med hög röst: Herre, ställ dem inte till svars för denna synd. Och när han hade sagt detta somnade han in. Alltså där dog Stefanus. Vart gick hans ande? Till himlen. Till Jesus. Och var är Jesus i himlen? Så håll inte på att förvirra folk med det här att inte man kommer till himlen. Det är såklart man kommer till himlen. Ja, nu är det dags att rita till en gång till. När en människa dör som har Jesus Kristus så går han direkt till himlen. En dag ska han uppstå. Men han är där som Jesus är och Jesus är i himlen. Idag finns människor i himlen som har dött. De har lämnat sina kroppar men de har gått till himlen med sin andar. Och det här finns många bibelställen på. Paulus skriver om det. Det finns överallt. Det är övertydligt i Bibeln. Så sluta förvirra. Människa. Gör inte det. Jag måste rita en gång till för alla de som förvirrar. Så. Detta är ju eviga sanningar i Bibeln. Och det var det här jag ville tala om för dig. Att när en människa dör så går han eller hon till helvetet. Och en dag kommer helvetet. Dödsriket kastas i den brinnande eldsjön. Helvetet och eldsjön är inte samma sak som man blandar ihop det. När en människa dör så går hon eller han direkt till himlen där Jesus är. Och en dag ska han uppstå. Det är vad Bibeln säger och lär. Förvirra inte nu detta. Utan tro på Guds ords sanningar. Det har gällt i alla tider. Och det gäller än idag. Gud välsigna dig rikligen. Och jag tror aldrig du kommer glömma den här videon. Var välsignad och ingenting annat. Mm.